Från och med idag så kan man nominera musiker till Dennis Pop Award, priset som lyfter de mest lovande artisterna och musikskaparna just nu. Vi har besök i soffan, en av jurymedlemmarna, Andreas Karlsson. Hej kompis! Tjena. Välkommen! Ja, och två stycken vinnare, Maria och Victor i Smith & Tell. Kul att ha er här. Kul att vara här. Regerande mästare som snart kommer att bytas ut. Men om vi börjar från början då, vad är Dennis Pop Award, Andreas? Dennis Pop Awards är en hyllning till personen som startade det svenska musikundret. För utan Dag Wolle eller Dennis Pop så hade Sverige kanske inte satts på den musikaliska kartan som vi faktiskt har gjort. Och den här kvällen är en hyllning till Dennis, men också ett sätt att ge rum och ge möjlighet åt nya musikanter som ska föra det här arvet vidare, nästa generation så att säga. Och det är jag och gamla kollegor från Cheiron-studion då, som sitter i en väldigt tuff jury. Ja. Vilka mer än du finns där? Max Martin, om någon känner honom. Ja, han är okej. Okay. Ja. Jörgen Elofsson, Rami, Christian Lundin, Lalle är med också. Spännande. Men vad är det för kriterier ni går på då? Ja, men vi går ju på... Alltså vi vill höra någonting som är kommersiellt gångbart. Vi är ju inte där för att liksom trycka till och fixa, utan det vi hör ska egentligen funka direkt. Så att det är väldigt, väldigt hög kvalitet kan jag säga. Allt som man hör som kommer upp bland de här finalisterna är ju otroligt bra. Vad var det första du tänkte då när du hörde Smith & Tell och det som gjorde att de vann? Ja, ett unikt uttryck. Starka produktioner, starka låtar. Och konkurrensen var mördande, men det fanns något väldigt, väldigt unikt i det här som ni håller på med. Och hur kände ni då när ni faktiskt tog hem det, Maria och Victor? Det var overkligt. Ja, men det var jätteoverkligt. Vi väntade inte oss det. Och det var kul. Det var väldigt, väldigt kul. Vi blev väldigt glada. Och det kändes som en första så här, riktig klapp liksom på axeln. Jag tror vi twittrade. Vi hoppades att hissen stannade. någonting liknande. Ja. Okay. Men det var fantastiskt kul. Det var jävligt kul. Vi ska spela låten Statue i slutet av det här programmet. Och det är inte bara något som är kommersiellt gångbart, utan det är känslomässigt gångbart också för er. Vad är det för låt? Berätta om låten. Men det är en väldigt stark låt för oss, och det kändes nog extra fint att det var just Statue som vi vann Dennis Pop Award med att vi skickade in. Så det är en historia om när jag var innan jag hade hunnit fylla 15 så dog båda mina föräldrar. Inom ett år så blev jag satt på ganska tunga liksom, mediciner, som antidepressiva och sådär. Så Statue är väl en segerlåt mot de här tabletterna och att komma ut liksom, på andra sidan. För vi tycker att vi kanske lever i ett lite pillerliberalt samhälle där det är där man löser det mesta med tabletter. Men man kanske inte ska lösa sorg med tabletter. I första hand. Kan lösa sorg med musik på olika sätt? Lyssna till det kan man verkligen sjunga den. Nu har ni inte bara vunnit Dennis Pop Award, utan de har tagit klivet över pölen också, Andreas. Vad har hänt? Skivkontrakt i USA. Och det är helt fantastiskt att ett svenskt band kan gå utan liksom, prestationer i Sverige, eller ett skivkontrakt i Sverige, och gå raka spåret till den amerikanska marknaden. Det talar väldigt mycket om kvaliteten i den här musiken och den här konstellationen, men samtidigt hur viktigt Dennis Pop Awards har blivit för världen. Man brukar prata om branschtävlingar, branschen är med. Det här är ju kreatörernas tävling. Det är här liksom, de som sitter i juryn jobbar ju med musik på ett sätt som... Ja, jag tror att vi vaskar fram unika artister, och det här är ju ett underbart exempel. Jag är så fantastiskt glad över det här. Ja, Tove Lo förra året. Tove Lo, förra året. Så att... Vad betyder sånt här för svensk musik? Jag tror att vi har ju redan vi är ju världens blickfång så att säga, musikaliskt, mycket tack vare Max Martin och alla duktiga kreatörer. Men jag tror att det här är väldigt viktigt för nästa generation, att man promotar en kanske lite lidande musikbransch, så ser man ändå nya liksom, blomstra upp. Och det tycker jag är väldigt härligt. Om man nu är en sån här som sitter där hemma och vill växa men inte har vuxit, utan vill göra det som ni gjorde. Hur tänkte ni innan ni skickade den här ljudfilen till Andreas? Alltså, vi har ju sån jävla ångest. Det var inte klart. Alltså, nej, det var faktiskt en demo från början. Det var en demo liksom, vi skickade in. Men vi trodde så mycket på den här låten så vi bestämde att vi skickade in den till slut. Härligt att ni vågar. Ja, men det var man måste slänga sig själv ut där. Ja.
Och om det var ångest då inför att ni skickade en ljudfil till min kompis Andreas, hur var det att ta sig till New York och signa med Def Jam? Det var lugnare. Det var lugnare, ja. För att jag tror att just kreatörer är väldigt, väldigt känsliga när det kommer till ens verk. Liksom, och att de ska få tycka, sitta och diskutera det här i vår låt. Liksom. Ja, exakt, att bryta ner det. Men det var skitkul. Men resan till New York, det var magiskt. Alltså, bara få gå runt liksom, korridorerna på Def Jam och se liksom alla, man hörde liksom så här Kanye Wests nya låtar. Liksom, låtar dåna utifrån ett rum där, så det var häftigt. Coolt att få höra era låtar också. Om man nu är sugen på att ha en chans att vinna Dennis Pop Awards, vad gör man, Andreas? Då ser man till att man gör någonting väldigt originellt. Man brukar ju säga att det finns ingen nytt under solen, men det är en lögn. Försök att komma upp med någonting som är nytt och sen skickar man in idag. Men man har ända fram till den 11 maj på sig med de här bidragen. Mm. Och jag bedriver ju en skola med unga musikanter. De sitter ju redan nu och biter på naglarna. Men som sagt, det är många som söker, så att det är bara att göra sitt bästa helt enkelt. Försöka hitta en egen ton. Mm. Och vinnarna avslöjas 9 juni. 11 maj. 11 maj till och med, var helt nej, fel. Nej, förlåt mig, 20 maj. Jaha, 20 maj. Hörrni, ni får slåss om det. En sak vet jag i alla fall, att vi ska resa en staty över er i Nyhetsmorgon i form av låten Statue som avslutar det här programmet. Just det. Kul att ha er här. Lycka till, Andreas, i urvalet sen. Ja, tack. Så får ni sjunga upp nu några sekunder, så fortsätter vi så länge. Tack. Tack så mycket, hörrni.